3122 eller 4117 eller 4118. Ekvationen 2x är därmed 2 är 10. Är lika med 5x. Så därmed 5 är given. Så har vi, om jag sätter in emellan där, så har vi vänster led där, har vi höger led där. Okej? Okay? Ja, vi skulle beräkna vänster led när x är lika med 6. Den vi skulle göra. Så har vi 2x är med 10. Och då har vi 2 multiplicerar med 6 är med 10. Så har vi 12 är med 10. Så har vi 22. Vi tittar på b. Så gör b. Beräkna höger led när x är lika med 10. Så höger led när x är lika med 6. Höger led är 5x subtraherar med 5. Så har vi 5 multiplicerar med 6 subtraherar med 5. Så har vi 30 subtraherar med 5. Så har vi 25. Se nu då, är x är lika med 6 en rot till ekvationen? Det svaret är nej. Varför det? Så har vi C, nej. Varför det? Ni måste berätta varför. Vänster led är inte lika med höger led. Det är på grund av det. Det måste vara. För att vara lösning, det måste vara vänster led är lika med höger led.